Uppställning. Vi ska räkna ut 140 plus 123. Vi ställer upp siffrorna, talen, över varandra. 140 plus 123 över varandra. Det som är viktigt nu, det är att ental kommer under varandra, tiotal under varandra och hundratal under varandra. Och vi börjar från entalen. 0 plus 3 är 3. 4 plus 2 är 6. 1 plus 1 är 2. 140 plus 123 är 263. Nästa tal som vi ska räkna ut är 120 plus 43. Om termerna, 120 är en term och 43 är en term, om de har olika antal siffror så får man vara lite vaksam. 120 längst upp och 43 under, och då måste man se till att 4:an och 3:an hamnar under respektive tiotal, ental. Vi börjar med entalen. 0 plus 3 är 3. 2 plus 4 är 6. Och då flyttar vi bara ner ettan. Så 120 plus 43 är 163. Här ska jag visa med uppställning 45 plus 93. Lika många siffror, så jag skriver 45 överst och 93 underst. Börjar från entalen. 5 plus 3 är 8. Ental. Fortsätter med tiotalen. 4 plus 9 är 13. Här kommer det bli 13 så här. 13 tiotal består ju av 3 tiotal och 100-tal. Så svaret kommer att bli 138.